Helt bara så vloggen. Alltså jag har väl en liten buffé, jag säga. Det är ingen grillbuffé kanske, men det är fast kaffe och banan och macka faktiskt. För det är nämligen så att jag har ätit någon lunch idag. Det har inte jag. Det har inte jag. Vi bara äter frukost. Så det här med alltså lunch, mellanmål. Faktiskt. Och min pappa och min bror är ensamma för att de var borta hela dagen idag. Eller snart tror jag. Så jag kommer hem snart, hörde jag. För att de höll med i kyrkan. Med alfakursen. Faktiskt. Så det är därför. Faktiskt. Det här vloggen. Jag fattar inte vad det var egentligen. Det är en grej faktiskt som är så bakom det här. Bakom min telefon. Faktiskt. Det är ljuset eller inte. Det är inte dockljuset. En annan sak som jag har bakom där. Jag får visa. Den här faktiskt. Det är fast min adventsljusstake faktiskt. Det är snart advent ändå snart. Faktiskt. Titeln är om det att jag fått den här av mamma faktiskt. Det är min egen faktiskt. Den här ska jag ha hemma hos mig faktiskt. Det hade inte sett mig så mycket men ändå. Men det är faktiskt apelsiner, här var det svampar och mossa såklart. Och ljusen då. Så titeln är om det, om den här ljusstaken faktiskt att göra. Det kan inte se ljusstaken så mycket kanske, för det är kaffet i den här vägen. Här är kaffet förresten. Så, nu ser ni. Alltså, som jag sa det alldeles nyss, så är dagens titel är om den här faktiskt. Faktiskt, det är min egen faktiskt. Så tänkte jag nu. Det blir det ju. Victoria har fått en adventsljusstake av sin mamma. För snart är det advent. Minns ni den här vloggen? Det var sant faktiskt. Det här är min egen faktiskt. Nu så. Om ni vill se mer om mig, kommer ännu mer. För min mamma har märkt att jag har vloggat på mina jobb. Det gör jag ibland. Det är inte så mycket som jag gör egentligen. Jag vloggar på Max Café, det gör jag. Men det gör jag för att. Då vet jag att jag är rastlös. Nej, jag ska bara. Det är att så här. Om jag är ärlig nu mot er så är jag inte så. Det är därför. Det är egentligen så här att. Det är inte så mycket jobb. Den där nere i bowlinghallen eller där uppe. Hos Filippa. Eller ja, så väl. Paulina menar jag så väl. I själva caféet. Så brukar jag fråga henne. Det är okej att jag gör vlogg. För att jag. För att jag vet inte exakt vad jag ska göra alls igång. För att de har inte. För det är ingenting, alltså de har inget uppdrag för mig. För att de har inte, alltså vad säger man? Ett uppdrag så kanske, men uppgift till sig kanske heter. För det finns inga uppgift att göra ändå. För att det finns ju så mycket saker runt omkring. Så det är därför, så det är, så får jag ju ta en tid så att göra en vlogg istället. Och det är sanningen egentligen, jag gör vlogg egentligen där. Och dessutom så har jag ju lite halvrast egentligen. Så det är därför. Men på Ekumenkyrkan, då vloggar jag också jag. Fast då har jag ju wifi på. Det har jag ju. Men då gör jag det när det är lunchrast. När jag äter min lunch. Och det vet ni redan. För ni har ju vloggat därifrån faktiskt. Faktiskt. Så är det därför. Som jag sa där att det är snart advent, det stämmer faktiskt. För titeln är ju som det, att jag sa, som jag sa alltså nyss. Faktiskt. Victoria har fått en adventsljusstake utav sin mamma. För snart är det advent. Det är därför jag sa det.
På tal om det, alltså, har min mamma varit öppet julstöda, som jag juladventstöda. Och det är jag. Här hemma. Här är mammas iPad. Jag passar på att säga att jag ser också nästa vlogg också samtidigt. Och så säger jag nästa vlogg som jag ska göra. Så är det ingen vlogg heller, det är inte heller, utan då tänkte jag avslöja för er vad det är för vlogg jag ska göra. Och det är inte jul då, utan då är det helt annat. Faktiskt. Och det är så här att ni vet ju att jag har ju massa filmer här hemma, vet ni att jag har. Men däremot, så när jag var liten så gick jag i balettskola. Och det var så, jag har inte sagt det till er om det innan. Men det har jag. Men också så har jag sett mycket på filmer jag var liten. Som Bambi och alla de här. Och nästa vlogg är det som det. Prankad, jalsdia, utan jalsdia, utan nästa vlogg är om MapleStory att göra. Och MapleStory är dataspel som jag och min bröder har haft här hemma. Så här hemma. Så jag är just nu. Faktiskt. Och nästa vlogg är om det faktiskt. Jag tänker nu bara. Victoria har testat att spela MapleStory som är ett dataspel. Missade inte den vloggen, för det är faktiskt sant, det har jag faktiskt testat en gång på en gång. På sån legislation som nu. Faktiskt. Och efter det, då ska jag göra Bambi. Jag sa alldeles att jag gillar Bambi. Faktiskt, så det är därför. Victoria har sen nu. Jag tänker det bara nu. Har haft det då. Ja. Victoria har haft en film. Och det här. En Bambi-film. Eller en film som heter Bambi. Eller. Ja, jag kan inte säga exakt. Men i alla fall. Men jag ser en film i alla fall. På det. Men däremot. När jag var liten däremot. Så. Både min far och farfar här. Det är fast på sedan. Det var just. Jag har också en vlogg på. Till och med. Bara en sån sak. Så tänker jag nu. Victorias farmor och farfar har bott i detta huset. Som vi i familjen gör nu för tiden. Det är fan sant. För vi nu bor vi här. Det gör vi ju. Jag bor också själv också. I stenkullen. Vad sa stenkullen säger inte jag. Men förr i tiden. Alltså då när jag var liten. Så bodde inte jag här. Då bodde jag göra så. Men då bodde min farmor och farfar här faktiskt. Så vi firar jul här. Så nästa vlogg vloggen efter som jag ska göra sen. Alltså efter den här vloggen. Så ska jag göra den där vloggen som jag sa alltså nyss. Faktiskt. Och sen om MapleStory som är med då. Och så, efter det då ska jag göra den vloggen att de bor här. För det är faktiskt sant för vi firar jul här. Så har vi mormor och morfar för att jul, men numera så för det vi är jul här. Så om du ser mer om mina julvloggar inom jultema på min kanal eller ja, på min kanal på min och Tindas kanal. Och det ännu mer. Så glöm inte prenumerera nu. Nu ska jag sitta här och bara njuta och kolla på Torsikelius igen på den här melloresan igen. Bara har varit med där. Ta om det, skriva en vlogg om det till och med. Bara en sån sak. Jag skriver en vlogg om det. Ja, yes. Att han inte tar tonen nu. Det ser jag nu. Thomas Sekelius har bytt namn till Tone Sekelius. Missa aldrig den vloggen. Faktiskt, men jag har bytt faktiskt. För att han heter Thomas förut. Men han har ju tagit tonen nu. Bara för att. Det var att han. Gjorde en slags grej. Transpirationens grej eller vad. Så att de bytte kön eller vad det var exakt. Men så att de bytte han namn till från Thomas. Det var en kille då och så bytte han från kille till tjej. Han har haft så att de, ja. Örhängen, smink bland annat.
Och klackskor och klänningar och sånt här. Och då jag gjorde massa olika saker på honom, eller ja, på honom. Och så bytte de, så bytte de sen efter det. Så tar han till, han blev en tjej istället. Med sitt fina hår, blandat sitt hår, blandat fint. Och sen är det ju, han färgade sitt hår blandat. Han, hon menar såväl, hon hårfärg till och med. Hon har till och med har örhängen, hon har smink, klänningar och grejer och sådär. Så och har jag också varit med i Melodifestival också till och med, och My Way också, som jag har på min Spotify också till och med. Bara sån sak. Det är också jag var på till och med faktiskt Tone Sekelius har varit med i Melodifestivalen. Tone Sekelius har varit med i Melodifestivalen och sjungit My Way med sin del av vloggen. Nu ska jag svara Tinder för jag såg att de har skickat till mig nu. Men. Och så kollar jag på DN och så ska jag bara ta lugnt helt enkelt. För att jag. Ja, jag gör bara det. Men om ni ser mer och mer vloggar från ännu mer. Och glöm inte på det nu. Nu ska jag käka det här. Och dricka mitt kaffe som jag har här. Faktiskt. Så ha en hel dag nu så ses vi. Och. Ha en riktig helg jul nu. Och nu på söndag så är det första advent. Så ha en härlig första advent. Från mig och alla andra här önskar vi en god jul. Från oss alla till er alla en riktigt god jul. Och glad och glad advent men jag. Och god advent. Skitsamma. Men jag säger fan god jul för att er. Från oss alla till er alla en riktigt god jul.